Varmt välkommen till SNS. Mitt namn är Mikael Witteblad och jag är chef för SNS forskningsprogram och även den som kommer att leda samtalet idag. Idag ska vi prata om konsumtionsbeskattning. Det är ett område som ofta hamnar i skymundan när vi pratar om skattesystemet. Och detta trots att konsumtionsskatterna står för närmare 30% av den offentliga sektorns samlade skatteintäkter. Konsumtionsskatter består i huvudsak av moms men även punktskatter. Och i särklass viktigast är momsen. Momsen är också reglerad inom EU, men det finns stora möjligheter att utforma och ändra omfattning på momsen även nationellt. Spencer Bastani är docent i nationalekonomi vid IFAU och även affilierad vid IFN. Han har på uppdrag av SNS skrivit en rapport där han sammanfattar forskningen på området. Han sätter också konsumtionsbeskattningen i ett bredare sammanhang i skattesystemet och analyserar konsekvenserna av att göra förändringar och även då balansen mellan skatt på arbete och skatt på konsumtion. Spencer var en av rapportförfattarna till SNS konjunkturråd 2018 som belyste förutsättningarna för kapitalbeskattningen. Han var också och gästade SNS för cirka 2 år sedan och presenterade en ESO-rapport som han skrivit om förslag till en ny arbetsinkomstbeskattning. Så varmt välkommen tillbaka till SNS. Dagens rapport är den 10:e inom vårt skatteprojekt Skatter i en globaliserad värld. Rapporterna skrivs uteslutande av forskare som har full akademisk frihet att formulera analys, resultat och policyrekommendationer. Projektet följs också av en väldigt kompetent referensgrupp bestående av ett 20-tal aktörer från offentlig förvaltning, näringsliv, fackliga organisationer, ideella organisationer. Så ni kan ta del av och läsa mer om vårt projekt på SNS hemsida. Där kan ni ladda ner alla rapporter. Ni kan också se tidigare möten och lyssna till dem via våra play-funktioner. Jag vill passa på att särskilt tipsa om en rapport som vi släppte så sent som i april inom ramen för projektet. En rapport skriven av Pernilla Rendahl, professor i skatterätt vid Göteborgs universitet. Hon skrev en rapport med titeln Konsumtionsbeskattning av digitala tjänster. Där hon då har ett lite annat fokus. Hon fokuserar på det som händer inom EU och OECD och har en juridisk ingång till konsumtionsbeskattningen. Medverkar och kommenterar dagens rapport gör Kjell Jansson som är riksdagsledamot och ledamot i skatteutskottet för Moderaterna. Vi har också med oss Anders Österberg, även han riksdagsledamot, suppleant för Socialdemokraterna i skatteutskottet. Och vi har med oss Ulrika Hansson som är skattejurist vid Fastighetsägarna. Varmt välkomna säger jag till alla er tre. Vi ser såklart också väldigt gärna att ni i publiken deltar aktivt under mötet. Det finns 2 sätt att ställa frågor. Det ena sättet är att ni skriver en skriftlig fråga via vårt Q&A. Ni kan också ställa en muntlig fråga via vår raise hand-funktion. Med det sagt så skulle jag vilja lämna ordet till dig Spencer. Varsågod. Tack så jättemycket Mikael för den trevliga introduktionen. Det är jättekul att vara här och presentera den här rapporten. Rapporten heter då Hur bör konsumtion beskattas? Och jag tänkte börja med att förklara vad konsumtionsbeskattning är för någonting, eller vad jag som forskare ser på konsumtionsbeskattning. Skatt på konsumtion kan ses som en skatt på människors förbrukning av det som produceras i ekonomi. Och det skiljer sig från inkomstbeskattning som kan ses som en skatt på det som människor bidrar till produktionen i ekonomin. Och man brukar säga att konsumtionsskatter ger människor större frihet att själva påverka hur mycket de betalar i skatt eftersom man själv väljer hur mycket och när man konsumerar. I Sverige kombineras konsumtionsskatter med skatter på arbetsinkomster och kapitalinkomster. Ibland
framförs det förslag om att helt övergå till konsumtionsbeskattning, att enbart beskatta konsumtion. Det är inga sådana förslag jag diskuterar i rapporten. Jag diskuterar lite varför jag inte tycker det är ett speciellt bra skattesystem. Så jag tycker grundstrukturen i det svenska skattesystemet, där man kombinerar skatter på konsumtion med skatt på arbetsinkomst och kapitalinkomst, är ett bra skattesystem. Och som Mikael sa så utgör konsumtionsbeskattningen närmare 30% av Sveriges skatteintäkter. Ibland brukar man säga att höja skatterna på konsumtion och sänka skatterna på arbete gör det mer lönsamt att arbeta. Det här stämmer generellt sett inte, eftersom syftet med arbetsinkomsten är vanligtvis konsumtion, antingen idag eller i framtiden. Däremot är konsumtionen bredare skattebas än arbete, eftersom den finansieras inte enbart av arbetsinkomster utan även av förmögenhet, kapitalinkomster, svartarbete, turism och gränshandel. Lite om konsumtionsbeskattning i Sverige. Som Mikael redan var inne på, momsen är särklass viktigaste källan till skatteintäkter på konsumtion. Även punktskatter brukar räknas som konsumtionsbeskattning. Men i forskningen tittar man på konsumtionsbeskattning i lite bredare bemärkelse, och eftersom bostaden är den viktigaste konsumtionsvaran för de flesta hushåll, så kan man även betrakta fastighetsavgift och stämpelskatt som en del av konsumtionsbeskattningen. Och även ROT- och RUT-avdrag påverkar ju människors val av varor och tjänster och kan därmed också räknas in. Och det här kan ju ses då som negativa konsumtionsskatter eller då subventioner. Och sen i Sverige har vi en modell där flertalet varor och tjänster erbjuds offentligt finansierat, till antingen gratis eller till en låg avgift, såsom utbildning, omsorg med mera. Och det här är ju också sätt som staten ingriper i ekonomin och påverkar människors konsumtionsval. Jag ägnar inte jättemycket tid åt det här i rapporten, men det är ändå viktigt att se på konsumtionsskatter i den här bredare bemärkelsen. Så att egentligen betydelsen av konsumtionsskatterna är egentligen större än vad de här skatteintäkterna påvisar, eftersom det också finns de här negativa konsumtionsskatterna, eller då subventionerna. Här har vi en figur över uppdelningen mellan skatt på konsumtion, arbete och kapital i olika länder. Och i den här figuren ser vi att Sverige inte alls sticker ut som ett land som har väldigt stor andel konsumtionsskatter, utan snarare något mindre än många andra länder. Och det här beror då delvis på att vi har en så pass hög beskattning av arbete i Sverige. Momsen då? Ja, som de flesta vet så innebär ju momsen i normalfallet att varor och tjänster blir 25% dyrare för konsumenterna. Och den administreras egentligen till stor del av företagen då, som lägger på den på försäljningen, men sen får ersättning för moms på insatsfaktorer. Så man brukar säga att företagen är någon slags oavlönade uppbördsmän som hanterar det här, som utför de här tjänsterna gratis då för staten. På grund av det här sättet som momsen är implementerad, så blir momsen i normalfallet då ingen kostnad för företagen, utan den skjuts fram till slutkonsumenterna. Så bördan av de här skatterna ligger på konsumenterna. Problemet då som vi ser i svenska skattesystemet är att en stor del av momsbasen, nästan hälften, utnyttjas inte. Och det är dels då på grund av de här reducerade skattesatserna på 6% och 12%, och som gäller bland annat livsmedel, böcker och persontransporter. Men även på grund av att många branscher och sektorer är undantagna från moms, till exempel då bostadsuthyrning, försäkringar och finansiell verksamhet. Och vad innebär då momsundantag? Jo, de här undantagen är inte lika ofta diskuterade som de här reducerade skattesatserna. Men momsundantag innebär, alltså företag med momsundantag, de tar inte ut någon moms på sin försäljning, men de får heller ingen ersättning för moms på inköp. Och därför är ju ett momsundantag inte entydigt en fördel då för de här företagen, utan det beror lite på hur mycket investering man gör just nu, eller hur verksamheten ser ut, konjunkturkänsligheten och så vidare. Och de här undantagen leder också till skattedrivna prisskillnader på ett potentiellt ganska komplext sätt då, beroende på hur många förädlingssteg som är inblandade i produktionen av olika tjänster. Men det man brukar säga är att det leder till underbeskattning vid försäljning direkt till slutkonsumenter då, med få förädlingssteg, och sen till överbeskattning vid försäljning till företag. Och det beror ju då på att företag har ju inte rätt att, så att när man inte får ersättning för moms på insatsfaktorerna, då
då måste ju den här kostnaden, den här momsen man inte får dra, skickas ju vidare då i form av ett högre pris, vilket som brukar kallas för dold moms. Så det här skapar ganska mycket problem för många företag och leder till då skattedrivna prisskillnader. Vad säger forskningen då om hur, nu har vi sett hur det ser ut i Sverige lite, vad säger forskningen om hur varor och tjänster bör beskattas? Ja, huvudrekommendationen är att varor och tjänster bör beskattas med samma skattesats och omfatta alla varor och tjänster. Och sen finns det ett par avvikelser till det här då som jag diskuterar i detalj i rapporten. Men de två viktigaste avvikelserna handlar om konsumtion som har vad vi kallar positiva eller negativa externa effekter. Och sen handlar det om varor och tjänster som uppmuntrar till arbete och ansträngning. Jag kommer gå in på de här avvikelserna lite senare. Och varför då rekommenderar forskningen att varor och tjänster ska beskattas så likformigt som möjligt? Ja, det är huvudsakligen då att när man beskattar varor och tjänster på olika sätt så leder det till snedvridningar i köpen av varor och tjänster. Dels bland konsumenterna som inte köper de varor de helst vill ha utan även måste ta hänsyn till skatterna. Man kan kalla snedvridningar i konsumtionsval. Sen även på grund av de här momsundantagen och det här problemet med en dold moms så leder det faktiskt även till att företagen inte köper de insatsfaktorer som gör produktionen mest effektiv. Utan till exempel kan få incitament att producera varor i egen regi för att slippa då slippa den här dolda momsen. Och sen när man har branschspecifika skattesatser eller undantag då leder det här även till snedvriden konkurrens. Och någonting som kanske inte lyfts lika ofta är att det också leder till godtycklig omfördelning mellan människor och mellan sektorer. För när man beskattar varor och tjänster på olika sätt, ja då blir skatten beroende på vilka varor människor gillar att konsumera. Deras konsumtionspreferenser. Och det här bryter mot principen att skattesystemet ska vara, att skatt ska betalas efter förmåga eller bärkraft. Och sen då sist men inte minst är då administrativt krångel och gränsdragningsproblem. Det här är någonting som inte diskuteras. Det här diskuteras inte jättemycket i forskningen, men om man pratar med människor som håller på med moms så är det här någonting som uppfattas som ett jätteproblem. Och om man tittar på alla de rättsfall och de diskussionerna kring momstillämpning och situationer, så det är ju samhällsresurser och mycket juridiska resurser som går åt till att reda ut vilken norm som ska tillämpas i vilka situationer. Och många av de problemen slipper man då om man har likformig moms. Då. Jag nämnde att det var två avvikelser från den här huvudregeln att beskatta varor och tjänster på samma sätt. Det ena är då punktskatter, vilket är relativt välbekant för de flesta att punktskatter är värdefulla för att korrigera för så kallade negativa externa effekter. Och sådana effekter uppstår när priserna inte fullt ut speglar konsumtionens samhällsekonomiska påverkan. Och då kan de här, sådana här punktskatter då, korrigera för det här. Men forskningen har två rekommendationer när det gäller just punktskatter. Och det ena är att punktskatten ska rikta in sig på det underliggande miljö- eller hälsoproblemen. Till exempel om det är koldioxid som man uppfattar är problemet, då ska man beskatta koldioxid och kanske inte då till exempel flygbiljetter. För när man inte beskattar källan, då får företagen incitamenten att försöka undvika de här skatterna på olika vis. Och det leder till det vad vi ekonomer brukar kalla ineffektivt. Och sen för det andra så bör de inte användas som allmänna verktyg att dra in skatteintäkter, vilket är fallet i Sverige i många fall. För att om det här används som verktyg till skatteintäkter, ja, men då förlorar man ju lite poäng, då är det inte en punktskatt längre, då är det någon form av differentierad varubeskattning som har alla de problemen som jag nämnde på den föregående bilden då, med godtycklig omfördelning mellan sektorer och människor, snedvridningar och så vidare. Den andra avvikelsen, det är olika tjänster som uppmuntrar till arbete och ansträngning. Och där har vi barnomsorg, till viss mån äldreomsorg, hushållsnära tjänster med mera som de viktigaste exemplen. Och de här varor och tjänsterna bör uppmuntras eller då subventioneras i skattesystemet. Det här sker ju i Sverige bland annat genom offentligt tillhandahållen barnomsorg och också genom ROT- och RUT-avdrag. Och varför är sådana subventioner bra? Jo, de motverkar den skattekil som påverkar människors val mellan hemarbete och marknadsarbete. Och genom de här subventionerna då motverkar man de här skattekilerna och man ger möjlighet till
fler arbetade timmar och ökad specialisering. Saker som ROT och ROT brukar ofta motiveras med hänsyn till sysselsättning och så vidare. Jag personligen tycker att de här effekterna på arbetsutbudet, på ansträngningen och specialiseringen är kanske de allra viktigaste effekten av de här subventionerna. Och det här är dessvärre långsiktiga effekter som inte är så jätteenkla att utvärdera. Och de här subventionerna är motiverade med hänsyn till att skattekilarna är höga i Sverige med hänsyn till de höga marginalskatterna på arbete. Mina förslag då i rapporten? Jag föreslår en skatteväxling från arbete till konsumtion i två steg. I det första steget så är min tanke att man kan höja de här reducerade skattesatserna på 6-12% till 25%. Och samtidigt som man kompenserar individer och företag. Hur exakt den här kompensationen ska gå till, det behöver utredas. Men en viktig del i den kompensationen är sänkt skatt på arbete. Och därför blir det en sån här skatteväxling från arbete till konsumtion. I ett andra steg så tas momsundantag bort. Många av de här uppfattas som givna av EU-regler. Men även utan förändringar på EU-nivå finns det goda möjligheter att bredda momsbasen. Och sammantaget blir det här då en skatteväxling från arbete till konsumtion. Jag bör nämna att när man tar bort ett momsundantag så leder inte det entydigt till att skatteintäkterna ökar. Men det finns beräkningar som visar hur skatteintäkterna skulle påverka av att ta bort momsundantag i olika sektorer. Men sammantaget leder de här förslagen till följande då. Genom att ta bort de reducerade skattesatserna och ta bort olika momsundantag så ökar likformigheten i beskattningen av varor och tjänster med mindre snedvridningar, gränsdragningsproblem med mera, vilket är då samhällsekonomiska vinster. Man får samtidigt en högre utnyttjande av en effektiv skatt eftersom då konsumtion är en bredare skattebas än arbete. Ofta när konsumtionsskatter diskuteras så tas fördelningsaspekterna upp. Bland annat den här nedsatta momsen på livsmedel. Den är jätteviktig att ta hänsyn till och att ta på stort allvar. Men som många konstaterat och som även jag konstaterar är att nedsatt moms på livsmedel inte är ett speciellt bra verktyg för att uppnå fördelningspolitiska målsättningar. Utan det är mer träffsäkert att använda skatter och transfereringar. Och en viktig fördel då med skattetransfereringar är att de är branschneutrala. Så det är liksom branschneutrala sätt att uppnå fördelningspolitiska målsättningar. Och sen skulle jag vidare vilja lyfta fram två ytterligare aspekter av en sån här skatteväxling. Som har vissa utjämnande effekter på fördelningen. Och det är på grund av hur kapitalbeskattningen ser ut i Sverige. Så en stor del av sparandet i Sverige sker inom investeringssparkonto, ISK. Och den lämnar avkastningen som överstiger den här schablonintäkten lämnas obeskattad. Det vill säga höga avkastningar beskattas i genomsnittliga termer lägre än låga eller normala avkastningar. Och det här är en form av regressiv kapitalbeskattning. Och en sån här skatteväxling skulle innebära då en utökad beskattning av konsumtion finansierad av såna höga avkastningar. Så den ena sån här utjämnande ytterligare effekten av den här skatteväxlingen. Den andra är effekten på, eller beskattningen av inkomstomvandling. Ett ofta uppmärksammat fenomen i det svenska skattesystemet, i det här duala svenska skattesystemet, där kapitalinkomster beskattas lägre än arbetsinkomster, är då möjligheten att omvandla högt beskattade arbetsinkomster till lågt beskattade kapitalinkomster. Och i den mån konsumtion finansieras av sådana lågt beskattade kapitalinkomster, då innebär en skatteväxling utökad beskattning av sån här inkomstomvandling. Och om skatteväxlingen även innebär sänkt marginalskatt på höga arbetsinkomster så minskar även incitamenten till att engagera sig i sån här inkomstomvandling. Så det här är två ytterligare effekter. De här, så vet jag vet, har de inte uppmärksammats så jättemycket inom sammanhanget konsumtionsbeskattning. Några slutord. Jag tycker min syfte här är också pedagogiskt med den här rapporten. Att jag vill bidra med en forskningsbaserad diskussion om konsumtionsbeskattning. Och försöka markera en röd tråd genom ett ytterst komplicerat område av skattesystemet och skatteforskningen. Och jag skulle avsluta med att säga att jag tror att förslagen skulle kunna bidra till att
branscher i högre utsträckning konkurrerar på lika villkor, att konsumenter slipper onödiga och snedvridande pekpinnar, att företagen och samhället slipper en hel del administrativt krångel och gränsdragningsproblem, och att skattesystemet skulle dra större nytta av en bred skattebas som är effektiv att beskatta. Tack. Tusen tack, Spencer, för en intressant dragning. Du nämner att skatteforskningens huvudbudskap är att varor och tjänster i huvudsak bör beskattas så likformigt som möjligt. Jag tänkte höra med dig, hur ser du på det här problemet? Hur pass stort problem är det att vi har avvikelser från en likformig beskattning? Och vilka av de här kostnaderna som du nämner är de mest allvarliga som du ser det? Ja, det är en jättebra fråga. De här snedvidningarna är ju kan tyckas vara ganska abstrakta, och det är de. Och det här är ett område där mer forskning behövs för att försöka kvantifiera välfärdskostnaderna av de här snedvidningarna. Kostnader som är väldigt konkreta, det är ju de här administrativa kostnaderna och gränsdragningsproblemen. Och sen är ju de här omfördelningsaspekterna. De är också enkla att, som jag kallar godtycklig omfördelning, de är ju också relativt enkla att kvantifiera. Så att de två senare skulle jag lyfta fram som ganska konkreta, och sen finns det utrymme för mer forskning om just de här, att kvantifiera de här snedvridningarna. Jag förstår. Du argumenterar för en skatteväxling från arbete till konsumtion, och att detta är då liksom en effektivare finansiering av den offentliga sektorn i och med att skattebasen är bredare. Kan du kort bara förklara för alla varför är det här viktigt? Varför är en bredare skattebas mer effektiv, och vad menar du med att det är mer effektivt? Ja, alltså det här följer ju av effektivt. Det har att göra med små skattebaser, så tenderar det att generera stora. Då krävs det, med små skattebaser krävs det höga skattesatser som tenderar att vara ganska snedvridande. Med en bred skattebas krävs det en lägre skattesats och mindre snedvridningar. Och inom den akademiska forskningen brukar man tala om hur den här exponentiella ökningen i snedvridningen med skattesatsens storlek. Så det är det här textboksexemplet på varför det är bättre att beskatta breda skattebaser. Sen handlar det om att om man träffar då också delar av konsumtionen som idag, som jag pratade om, att vi har lågt beskattade kapitalinkomster som finansierar konsumtion. Och i den utsträckning de här lågt beskattade kapitalinkomsterna finansierar konsumtionen, så innebär det här en i viss mån då en skatteväxling även från arbete till kapital då. Det skulle man också kunna se det som då. Så att det handlar om egentligen en del saker och ting som idag är obeskattade som då skulle utsättas för, eller en del av aktiviteten som idag har låg beskattning skulle få högre beskattning, och sen kan vi justera ner då skatter på arbete då, snedvidande skadliga skatter på arbete genom den här skatteväxlingen. Då blir skatten på arbete lägre och då får vi högre skatt på saker och ting som i dagsläget är mer lägre beskattat. Till exempel då de här lågbeskattade kapitalinkomsterna. Du nämner även det här fördelningsargumentet då som ett motiv för en sån här skatteväxling från arbete till konsumtion. Och att det är underbelyst i debatten som du ser det. Vad tror du att det beror på att det inte har diskuterats mer? Ja, alltså i viss mån handlar det om vilket rättviseperspektiv man har och vilken utsträckning man vill att skattesystemet ska beskatta ut efter förmåga eller bärkraft. Men jag skulle väl säga att just de här fördelningsaspekterna belyses väl ibland, till exempel mycket med, det finns ju mycket diskussion kring hur punktskatter slår olika på mellan stad och landsbygd, baserat på om man måste köra bil och så vidare. Så att man brukar säga att skatten ska inte bero för mycket på var i landet man bor, vilka yrkesval man har gjort eller vilka varor man gillar att konsumera. Och jag tror väl att kanske de här problemen i det här bredare perspektivet kanske inte har belysts tidigare i samma utsträckning. Att man brukar tala om att konsumtionsbeskattningens utformning med den här lägre skattesatsen på momsen, att
förlåt, lägre momssats på livsmedel, att det är bra ur fördelningsperspektiv. Men många delar av konsumtionsbeskattning är ju godtyckligt, eller vad ska man säga, icke-motiverat ur ett fördelningsperspektiv. Så att det finns, och då är det ju målsättningen här med de här reformerna, att man ska använda verktyg i skattesystemet som man har bättre kontroll på fördelningsprofilen av skattesystemet, att det inte ska, det ska vara det här godtycket helt enkelt. Och det är saker som kan förändras väldigt mycket över tid också, beroende på hur mycket man förlitar sig på olika former av konsumtion, eller viss konsumtion går ner och viss annan konsumtion går upp. Jag förstår. Jag har en publikfråga här från Björn Fjärstad som undrar hur du skulle vilja utvidga skattebasen. Är det moms på hyror, ränteutgifter, vård du tänker dig exempelvis? Ja, det här är en fråga som måste diskuteras och utredas i nära dialog med jurister och de olika branscherna. Så att det här är en hel del praktiska grejer som måste lösas. Min läsning av det som finns skrivet om det här är att det finns relativt goda möjligheter att utvidga momsen till bland annat bostadsuthyrning. Men som jag diskuterade lite i rapporten, så skulle en sån utvidgning av momsbasen även kräva eventuellt utökad beskattning av ägda bostäder, om man ska då bibehålla samma form av beskattning som vi har idag, relativt sett då mellan de här formerna. Sen har jag förstått att det finns vissa möjligheter att utöka beskattningen av lotterier och vadslagning. Och inom den finansiella sektorn så försiggår det just nu mycket diskussioner om just beskattning av banker och finansiella institut. Och just hur man ska få till den här, föra in den här finansiella sektorn i momsbasen är ju någonting som måste kika närmare på. Helt enkelt. Men just den finansiella sektorn är en sån bransch där delvis då det är av, vad ska man säga, det är inte riktigt uppenbart varför man inte kommit längre just i den diskussionen. Nej. Tusen tack för nu, Spencer. Du kommer tillbaka till panelsamtalet om en liten stund. Det har kommit en del publikfrågor till Spencer. Jag noterar dem och så tar vi dem om en stund där under panelsamtalet. Jag skulle vilja passa på att hälsa välkommen då till Anders Österberg som är riksdagsledamot och suppleant i skatteutskottet för Socialdemokraterna. Vad har du för tankar kring konsumtionsbeskattningen generellt och mer specifikt kring slutsatserna i Spencers rapport? Jag vill börja med att tacka för en väldigt intressant rapport. Jag gillar också att den är resonerande. Den tar upp olika för- och motresonemang, tycker på ett väldigt spännande och bra sätt. Och jag tänkte nog, jag har fått 5 minuter här till mitt förfogande, jag tänkte nog främst fokusera på de bitarna i rapporten som handlar om moms och punktskatterna. När det gäller punktskatterna så har jag en fråga, det är många frågor här för det är en väldigt spännande rapport. Så vi kanske kan få svara av Bastini i den mer allmänna delen, och det är: varför vill han ersätta energibeskattning med höjd moms och högre koldioxidskatt? För beskattningen av energi handlar om att beskatta förbrukning och hushålla. Och då är det väl allra högsta grad en bra konsumtionsskatt. Sedan så tycker jag att Bastini kan ha rätt när det gäller att punktskatterna på klimat- och miljöområdet har blivit ett litet lapptäcke. Men det är inte heller helt utan tankar heller. Plastskatten har ju uppenbarligen drastiskt reducerat plastpåseanvändningen. Och allmänt får väl ändå någorlunda mottagit den rätt positivt och vill gärna använda hållbara ersättare. Jag tror även att skatt på engångsartiklar skulle möta en rätt hög grad av förståelse och legitimitet, inte minst utifrån den nedskräpning som man kan se. Jag bor på Järvafältet som ligger i Stockholm, och den som frågar var McDonald's i Akalla ligger, den behöver egentligen bara följa skräpspåret, och folk är ju ganska irriterade på skräp generellt. När det gäller skatter generellt så är ju mina uppdragsgivare medborgarna, och skatt för mig handlar om finansiering av den generella välfärdspolitiken som är den bästa och jämlika modellen för att lösa medborgarnas behov av välfärdstjänster och trygghet. Under den här mandatperioden så hade vi hoppats att vi hade kunnat sjösätta en skattereform, men jag tror inte att det kommer att bli så. Jag tror inte att vi kommer hinna
med det här under den här mandatperioden. Men under nästa mandatperiod så är det absolut nödvändigt att vi gör det. Dagens momslagstiftning med en normal moms på 25% och två nedsatta momsskatter, 12,6%, den är bekymmersam. Och det är eftersom att det hela tiden blir ett tryck på att förflytta varor och tjänster till en lägre momskategori. Och det finns såklart väldigt många organisationer, företag och lobbyorganisationer som hela tiden kommer med sådana beställningar till oss förtroendevalda. Enhetlig moms, det finns i Danmark, 25%. Och det finns klara fördelar med både en enhetlig och enhetligare moms. En enhetlig moms vore att ta bort en del av de två nedsättningarna, den på 12%. Haken är livsmedel, men som Bastini påpekat, det är tveksamt i vilken grad den sänkta momsen och livsmedel har stora fördelningspolitiska effekter. Sen så vill jag också bara säga det, för det blåser ju upp debatt här nu med jämna mellanrum, att en förändring av den nuvarande fastighetsskatten eller kommunala avgiften som det heter är i dagsläget inte aktuellt. Sen så utifrån en socialdemokratisk synvinkel så några av er kanske har noterat att vi har kommit med ett antal olika förslag på vad vi vill genomföra under nästa mandatperiod. Och bakgrunden är att det behövs högre kapitalskatter. Och det skulle vi gärna vilja ha stöd för. Speciellt med tanke på de växande inkomst- och förmögenhetsklyftorna. Och med att den rikaste tiondelen, procenten och promillen drar ifrån utan att det på något sätt bidrar till jobb och tillväxt. Jag tror jag nöjer mig där så länge, så återkommer jag den allmänna diskussionen. Tack så mycket. Tusen tack, Anders. Jag tänkte faktiskt direkt ge ordet till Kjell. Kjell Jansson som är riksdagsledamot och ordinarie ledamot i skatteutskottet för Moderaternas räkning. Vad har du för tankar kring konsumtionsbeskattning och mer specifikt slutsatserna i SNS-rapporten? Ja, tack Spencer för en väldigt bra rapport. Och den ligger mycket i det tänk som jag har och Moderaterna har. Nu som bekant är vi opposition och inte nått ända fram med allting. Men momsen är söndertrasad. Kjell-Olof Feldt som var en duktig finansminister tog ju fram den här skattereformen. Jag tror det var 91 eller det var 90 någonting. Och det var enhetlig moms 25%. Sen så kom Göran Persson till makten 96 och sa att vi ska sänka livsmedelsmomsen från 25-12% för att matpriserna ska bli lägre för barnfamiljerna. Och det var ett gott syfte tycker jag. Men matpriserna gick absolut inte ner 13%. Långt ifrån. Enhetlig moms ger statskassan 66 miljarder mer intäkter. 66 miljarder, det är inte lite. Då ska jag jämföra med statliga skatten då, som ingen vill röra i, som är 52 miljarder intäkter. Och statliga skatten anser jag oerhört skadlig för ett industriland och ett land som ska gynna folk som jobbar. Den borde i princip bort, eller också borde man höja brytpunkten till minst 100 000 i månaden på den. Och det har vi råd med. Och det är ändå så att vissa skatter skadar enormt. Momsen skadar inte enormt. Momsen är faktiskt den bästa skattebas vi har. Och det är precis som Spencer sa. Det är en konsumtionsskatt som du själv delvis väljer att du betalar med den konsumtion. Och jag köper en ny bil för 500 000 så vet jag att jag betalar cirka 100 000 i moms. Och jag köper en bil för 1 miljon då betalar jag 200 000 i moms. Och det här är ändå ett val som du gör som konsument. De här nedsättningarna i momsen, det är ju politiskt drivet, i synnerhet av Centerpartiet måste jag säga, som har kört undantag på undantag och varit väldigt framgångsrika med det. Det har ju då tänkt till den legitimiteten för momsen det här. Så jag är helt klart för och Moderaterna en enhetlig moms, och det finns inslag i vår budget att vi strävar efter det också. Vi går inte fullt upp på en gång. När det gäller momsen att det inte kostar företagarna något, det är lite fel, för att företagarna administrerar ju momsen åt staten utan ersättning. Det är vad man gör. Och det kostar ju ganska mycket med revisionskostnader och bokföring och så vidare. Vi hade det här med vilken momsbas man bör utöka. Då tycker vi för Moderaterna att det bästa är att börja med fastigheter. Vi har ju redan moms på kommersiella fastigheter, men att vi kan gå fullt ut och ha moms på hela sektorn. Det här är ju rätt trassligt som det är nu, för ideella föreningar och det har svårt att få hyresavtal som är vettiga. Men en moms fullt ut tycker vi nog är vettigt på fastigheter. Börja med det.
kanske inte börja med bank eller finanssektorn, utan börja med fastigheterna när man redan har det. ISK var uppe också lite. Det vill vi inte att man rör. Det tycker vi är mycket bra att småspararna kan spara till låga skatter och förhyggligtvis få en bra avkastning, och det är en bra sparform för vanligt folk som inte är jätteförmögna. Det här med kapitalskatten var man också inne på lite, och då säger man så här att Socialdemokraterna säger att man vill höja kapitalskatterna, men det är ju absolut det sämsta man kan göra, för då kväver man hela tillväxtsidan för företag och industrier och människor, inte minst som då investerar i företag och industrier. En sänkt kapitalskatt, eller då har vi 8 nivåer på kapitalskatten, i snitt 30% kan vi säga. Men om man skulle sänka den här kapitalskatten till 20% rätt av, då skulle staten få in 8,5 miljard mer i skatt. Och då kan man fråga sig, hur kommer det sig? Jo, för att BNP skulle gå upp med 3,5% och cirka 35 000 nya jobb skulle skapas. Det skulle vara klart gynnsamt för staten att sänka kapitalskatten. Slutligen då, skattereform pratar vi om hela tiden. Och det efterlyser vi också, Moderaterna, med ljus och lykta. Och vi är beredda att vara med och diskutera en sån skattereform brett. Problemet av erfarenhet, det är jag som har hållit på med politik i många år, är att småpartierna söndrar alla sina uppgörelser med undantag och trassel. Det bästa vore faktiskt att de tre största partierna gör upp det här. Så skulle det kunna bli bra, tror jag. Men det lär inte bli den här mandatperioden. Vi håller själva på under Niklas Wikmans ledning att ta fram förslag på skattereform i Moderaterna. Jag tror att jag stannar där just nu. Det kommer några frågor, antar jag. Jo, det här med matmomsen också. Så tror jag, om man går upp till enhetlig moms, så är alla att då kommer matpriserna gå så dyra. Jag är inte så säker på det, för vi har ganska bra konkurrens idag på livsmedelssidan och detaljhandeln. Med många nya aktörer i Sverige. Och nu kommer ju Walmart och startar upp ute i Arninge. Och det är ju världens största detaljhandelsföretag. Amerikanskt bolag. Jag stannar här så länge. Tusen tack, Kjell. Jag tänkte vi gör så här att vi välkomnar Spencer och Anders tillbaka. Och sen har vi ytterligare en medverkande idag, Ulrika Hansson, som är skattejurist vid Fastighetsägarna. Välkommen, Ulrika. Jag tänkte vända mig till dig först, Ulrika. Och du är ju då momsexpert och jobbar inom... Den har jobbat många år inom den finansiella sektorn och nu inom fastighetssektorn. Två sektorer som i dagsläget är undantagen från moms. Vad har du för tankar kring Spencers rapport och hans slutsatser? Ja, jag tycker att den följer ett mönster nu som jag ser hos många ekonomer. Att man vill bredda momsen och man vill ta bort de reducerade skattesatserna. Alltså det vill säga, man vill beskatta mer det som är undantaget idag. Och man vill också ta bort de här reducerade skattesatserna. Ja, jag kan på ett övergripande plan tycka att det är bra. Jag skulle vilja säga att den skadligaste effekten vi ser i momssystemet idag, det är egentligen undantagen. För undantagen innebär ju att företagen som sysslar med undantagen momsbefriad verksamhet inte får lyfta den ingående momsen. Då stannar momsen som en kostnad hos företaget, och det är inte en ren och bra konsumtionsbeskattning, utan då far den här momsen vidare i systemet och kan träffa flera företag som en dold moms istället i priset. Så att jag skulle framförallt säga att försöka beskatta undantagen verksamhet, och de reducerade skattesatserna är jag inte helt säker på att man skulle kunna ta bort helt och hållet. De medför i sig en subvention av vissa sektorer, som till exempel kultursektorn. Jag har väldigt svårt att se att kultursektorn till exempel skulle tåla en 25% i mervärdesskatt. Och jag finner det mera ändamålsenligt att se över gränserna mellan vad som är reducerad skattesats på, än att försvara en generell hög och enhetlig skattesats. Det skulle jag säga.
Ska jag tolka det då som att fastighetsägarna gärna ser att fastighetsbranschen, att vi tar bort undantaget då från moms? Så att... Det säger jag lite mer i egenskap av privatperson här idag kan jag säga. För att det är inte någon position vi har i dagsläget i fastighetsägarna. Men det pågår en undersökning i fastighetsägarna om det här känns som en position vi vill gå fram med i fastighetsägarna. För att problemet som vi ser är ju att du har fastighetsägare som har äldre bestånd idag, som har hus som har renoverats löpande och där en plötsligt 25-procentig moms på bostadshyra med det hyressättningssystem vi har idag. Vi har ju en reglering av priset på bostadshyra idag, som ni vet. Man får inte sätta vilken hyra man vill. Skulle bli jätteproblematisk. Medan du har fastigheter som byggs nytt idag, där skulle man se det som oerhört positivt att få in moms på bostadshyra, för då skulle man omedelbart kunna lyfta stora summor av ingående moms. Så att det är inte någon lätt uppgift för fastighetsägarna att formulera en bra position här faktiskt, som passar våra medlemsföretag. Ja, men jag förstår. Tusen tack. Jag tänker att vi kommer alldeles strax tillbaka till den här frågan om fastighetssektorn. Men först skulle jag vilja ge dig möjlighet, Spencer. Nu har du suttit och lyssnat här till både Anders, Kjell och Ulrika. Har du några reflektioner, kommentarer till det som har sagts? Ja, tack så mycket för era kommentarer. Jag kan börja svara några av Anders frågor. Just när det gäller den här energibeskattningen så är ju en stor del av energiskatterna är ju vad man brukar kalla fiskala skatter, det vill säga de syftar att dra in skatteintäkter. Och då är ju vitsen här då att just den delen av den här energibeskattningen ska flyttas över till momsen på ett likformigt sätt. Det är det som är tanken. Och sen angående de andra kommentarerna, det finns ett allmänt princip då att man ska beskatta källan till vad det är som man bryr sig om. Så att nu är inte jag någon expert på miljöekonomi, men nu, om det är koldioxid som problemet, ska man beskatta koldioxid. Om det är någonting som till exempel när det gäller plastpåseskatten, så ser vi till exempel sett en enorm substitution mellan sådana här avfallspåsar som man köper på rulle och papperspåsar. Och det här är ju snedvridningen. Det här är ju enorma effekter på individers konsumtionsbeslut. Och det är just sådana saker man vill undvika i ekonomin. Istället använda som icke-snedvridande skatter på källan till miljöskadan. Jag hade just det var någon tittarfråga här också, eller ska jag tittarfråga? Ja, men jag tänkte vi kan ta dem. Vänta med dem. Ja. Vi kan vänta med dem. Just det. Sen någon liten kommentar där då till Kjell också, att det här med den här skatteväxlingen så innebär i viss mån till att de som konsumerar sitt sparande får ju betala då konsumtionsskatt. Men att de som investerar det då får inte det då. Så att det här blir någon slags att komma åt kapitalet fast det som konsumeras. Så att det är lite kommentar där bara. Det är lite ett annat sätt att beskatta kapital. Ja, problemet med att höja de här skattesatserna, om vi ska svara Ulrika där, ja, det är ju såklart en viktigt att fundera över hur den här kompensationen ska fungera. Det är även olika verksamheter som är hårt ansträngda av coronapandemin och har varit och kommer förmodligen vara under lång tid. Och det finns ju vissa verktyg, till exempel. Personligen tycker jag att om man ska välja mellan att ha reducerade differentierade momssatser, så kan man kanske använda istället reducerade arbetsgivaravgifter, även riktade till specifika grupper, till exempel unga då, i min mening är mer effektiva än att just reducerad konsumtionsskatt. Och sen är det också intressant att höra om just de här, din syn på momsundantagen och framförallt så är det ju komplicerat med den otroliga heteronitet i företag som jag förstår att fastighetsägarna
har under sitt paraply. Och som jag nämnde då, med, om man har gjort stora investeringar eller om man redan gjort investeringarna, så har man kanske inte lika mycket nytta av de här, att få den här avdragsrätten som om man står i begrepp att göra stora investeringar till exempel. Tusen tack, Spencer. Jag tänker så här, för att vi ska ha en lite hyfsad röd tråd under samtalet här, så föreslår att vi börjar med en liten övergripande diskussion kring genomförbarheten av förslagen, tänker jag. Och sen kan vi gå in och diskutera de enskilda förslagen var för sig. Men om jag vänder mig till er från skatteutskottet och Kjell och Anders, så hur ser ni på, liksom, för det första, önskvärdheten att genomföra de här? Och givet att man vill genomföra det, hur pass genomförbara är de? Och vad pratar vi för tidsperspektiv? Kjell nämnde att han tror att det behövs en överenskommelse mellan de tre största partierna. Anders, ditt parti ingår i januariavtalet där man har pratat om en stor skattereform. Men börja med dig, Anders. Hur ser du på genomförbarheten av Spencers förslag? Kan börja med att säga att jag håller med mycket av det som Kjell också säger i form av momsskatterna. Att vi är ganska överens. Det har blivit lite av en schweizerost. Det är väldigt många hål och undantag överallt. Och det är även Spencer inne på i rapporten här, att om att man kör mer enhetligt moms, så måste det också utredas exakt hur exempelvis kompensationen till barnfamiljer ska kunna gå till. Men så gäller även Ulrika upp det här med kultursektorn också, vilket också såklart är en jätteviktig ingång i hela. Men bara för att återvända då till genomförandet. Jag tror också att man behöver helt enkelt komma överens på något sätt mellan de stora partierna. Skattereformen 90-91 exempelvis, den genomfördes tillsammans med Liberalerna och hade även stöd av Centerpartiet. Men det är också det har hänt mycket på de här 30 åren i det politiska klimatet, i det politiska samtalet om inte annat. Så jag tror att det vore väldigt bra om ifall Socialdemokraterna och Moderaterna under nästa mandatperiod kunde göra upp på något sätt. Är det troligt som du ser det? Jag skulle nog säga att det är nödvändigt att man gör en skattereform under nästa mandatperiod senast. Och det är också där, jag ska bara lägga till då, att det är också därför som att det här var med i januariavtalet om en skattereform redan den här mandatperioden, just eftersom att det är nödvändigt att det görs. Det är bra för Sverige. Det var med, men har det gått några år och det har inte blivit någon reform. Vad ser du, Kjell? Hur ser du på genomförbarheten? Men jag delar ungefär Anders uppfattning att det här går inte att göra på en gång, men nästa mandatperiod måste vi komma fram till någon lösning på det här. Det är klart, det kräver vissa kompromisser. Men jag tror att det är svårt för Socialdemokraterna att göra upp med Centern, Miljöpartiet och Vänster den här frågan. Jag tror inte att de är överens om de stora frågorna här i en reform. Jag tror faktiskt inte det. Anders var rätt om jag har fel, men ska det hålla över tid är det också bra att de största partierna är med, så att det blir robust system som inte ändras för att valet gick åt det ena eller andra hållet nästa gång och så här, va. När jag var kommunalråd i många år såg jag alltid till att alla stora beslut, att jag förankrar dem med Socialdemokraterna jämt, så att det skulle hålla över tid, för annars så blir det väldigt skakigt. Så att det... om man säger så här, finns det en politisk medvetenhet om de problem som Spencer listar kring det här med undantagen och så? Om jag kan fortsätta då, så säga att det finns det absolut, och alla tassar runt det här som en het gröt, va? Och ingen tar det och säger det där inget att hålla på med nu, säger alla. Men alltså, det är det man måste göra. Man måste hålla på med det nu och ta det här, va? Även om det inte blir före valet, så nästa mandatperiod, så tycker jag att det vore högst skäligt. Spencer pratar också i rapporten om en politisk ekonomi. Att om en bransch får en sänkt skatt så vill andra få en sänkt skatt, och att det sen är svårt att återställa de här sänkta skattesatserna. Hur ser ni på det? Hur pass svårt är det att höja en skatt som en gång har sänkts? Jag ska börja. Ja, jag tänkte först och främst politiken här. Ja. Kjell. Ja, det är ju så här. Jag tar ett exempel här då. Om vi åker upp till Åre på vintern någon vecka, det gör vi många av oss, eller Selen eller vad det är, så finns det såna äventyrsföretag som kör skoter och så åker man sloda efter. Det kommer jag ihåg, det gjorde jag med min pojk när han var liten, och tyckte det var så kul. Där är det nedsatt moms till 6% på det. Varför då? När man är i Åre en vecka, då har vi råd att betala full moms.
Det där har drivits fram av ett parti jag nämnde tidigare, för att de har ju naturligtvis kontakter där, och det ska vara bättre för de företagen där uppe som jobbar med det. Men det är ohållbart, och det är just några påtryckningar från vissa branscher att de ska lägre moms, helt oskäligt. Så jag tycker nog att man måste hålla emot de där särintressena. Särintressen är alltid skadligt åt alla håll. Deltar inte Centerpartiet här idag, kan ge en kommentar, men generellt, finns det några initiativ från era två partier att, om ni inte tycker att det är bra, att liksom ändra på det, Anders? Nej, jag tror inte att det kommer att vara några initiativ nu före valet, utan jag tror att det här kommer bli efter valet, och då tror jag det kommer bli så att man kommer att försöka att det blir Socialdemokraterna och Moderaterna som gör upp om det här. Precis som Kjell säger också, vi är ganska överens i det hela. Sen så kommer vi ju skilja oss åt såklart, som vi ska också göra, för att vi ser ju högre kapitalskatter, och vi ser även andra skatter att de borde gå till välfärd, och kanske då Kjell säger att de kanske borde gå till sänkta skatter på andra områden för att få igång tillväxten på det sättet. Och det är ju helt enligt med våra partiers affärsidéer, just att vi ska konkurrera om olika delar av marknaden, det säger väljarna. Tack. Ulrika, du vill också komma in här. Ja, alltså jag skulle säga så här, att jag skulle verkligen välkomna en stor momsreform, precis som Spencer säger i sin rapport avslutningsvis, att man för en gångs skull från politikens sida markerar tydligt att vi måste se över mervärdeskattesystemet. Och det betyder inte bara på nationell nivå, utan det betyder att Sverige också ska vara väldigt aktivt i EU på det här området. För det pågår hela tiden förhandlingar om momsen inom EU. Då skulle jag säga så här. Ja, men låt oss göra en momsreform först och se hur man kan bredda momsen och öka intäkterna av konsumtionsskatten, som jag tycker är en enormt bra beskattning. På grund av att den också har en legitimitet på ett annat sätt än andra skatter, tycker jag. För att människor kan faktiskt påverka sitt konsumtionsval. Och det lyfter också Spencer fram i rapporten. Det är en viktig faktor. Men jag tycker... Titta över momssystemet, se hur man kan förenkla det, se hur man kan bredda det. Och sen, när vi ser hur många miljarder man faktiskt kan få ut ur momssystemet när man har breddat det, då kan man göra nästa steg i reformen, nämligen titta på annan beskattning och se om man kan sänka den höga arbetsbeskattningen i Sverige till exempel. Tack. Nu har vi rätt ut lite grann där med processfrågan och genomförbarheten. Jag tolkar det som att under nästa mandatperiod så tänker ni att era partier ska ta någon slags initiativ. Om vi då går in och pratar lite innehåll i Spencers förslag, så föreslår han då en stor momsreform i två steg. Det första steget är då att de reducerade skattesatserna höjs från 12,6% till 25%. Vi har varit inne på de här, och Rika nämnde det, vissa sektorer skulle kanske har svårt att med momshöjningar, kultursektorn har nämnts, livsmedel. Hur ser ni på de svårigheterna, Kjell och Anders i första hand? Går det att kompensera dem? Tål de en höjning? Anders? Jo, men det tror jag man får diskutera när man kommer dit, och det är även som Spencer också säger, att man får också utreda den här frågan väldigt noga, för att det finns ju vissa sektorer som är känsliga, och det är också som Kjell inne på, ibland är det särintressen och ibland har det varit väldigt motiverat, exempelvis som när man sänkte livsmedelsmomsen för barn, och det syftet var barnfamiljer. Det är väl den kommentaren jag har till det. Jag ska också bara lägga till här nu här i dagarna, så kommer ytterligare när det gäller momsen harmonisering med EU-marknaden. Om man vill optimist, så kan man ju se den som ett första steg. Kjell, vad säger du? Hur pass realistiskt är att ha en enhetlig moms på 25%, eller vilken siffra vi nu säger? Jag tycker att det är högst realistiskt, men det går kanske inte att höja matmomsen på en gång. Man kanske får göra det stegvis, så att det inte blir för mycket. För någonstans ska pengarna tas ifrån. Och det är ändå 13% vi pratar på all livsmedelsförsäljning i Sverige. Så att man kanske får ta det stegvis. De andra momssatserna tror jag att det går att göra snabbare. Sen kommer ju naturligtvis kultursidan att skrika om högre moms på böcker och det så är det. Men ett annat alternativ som var uppe, det är om man höjer matmomsen att du får också höja barnbidragen då, och så att barnfamiljerna får viss kompensation. Va? Och det,
sånt där måste man ju resonera om att göra en skattereform, tycker jag. Och öppen, ha ett öppet sinne och inte bara säga nej från början, utan titta på hur kan vi göra för att nå det här. Och det är ju enkelt att, om man är välbeställd så spelar det så stor roll om korven kostar 10 kronor mer. Men om man är ensamstående mamma som har skilt sig nyligen och bor i en lägenhet, då är det kännbart med högre matpriser, precis som med allting. Och det måste vi ha med oss i tänket. Sen, det andra steget i den stora momsreformen som Spencer skissar på är ju då att momsundantagen tas bort. Och där tänker jag att vi kan komma tillbaka nu till den här diskussionen om fastighetssektorn som exempel. Där för ju Spencer, du för ju ett resonemang där om att i Sverige och många andra länder så är uthyrning av fastigheter undantagen från moms. Men att om hyror då ska beläggas med moms av likformighetsskäl, skriver du, så är det rimligt att även ägda bostäder beskattas som konsumtion, antingen genom att lägga moms på nybyggnation eller införa någon form av fastighetsskatt. Alltså att det hänger ihop då. Om vi tar bort det momsundantaget så måste vi fundera på en fastighetsskatt. Och där säger Anders nej, och Kjell, du var lite mer positiv till det. Inte till fastighetsskatt, inte det har aldrig sagt. Nej, men att momsbelägga hyror. Ja, man måste titta på det då och hur man hanterar det naturligtvis. Men framför allt så är det ju väldigt råddigt och vill så likvärdiga regler som möjligt. Sen får man ju titta på hur. Spencer, du kanske kan komma in här och säga, hur ser du på det? Om man nu tar bort momsundantaget, vad innebär det för beskattningen av fastighetssektorn? Det här är ju ett ohyggligt komplext område, och det som gäller en del ägda bostäder är att för att man ska få en bild av hur högt beskattade ägda bostäder, då måste man räkna ihop i princip alla former av subventioner till byggandet av bostäder, producerandet av bostäder, konsumtionen av bostäder, finansieringen av bostäder, ränteavdrag med mera. Alla de här grejerna spelar roll och påverkar kostnaden av att äga en bostad, och vilket speglar då, vad ska man säga, konsumtionskostnaden av en bostad. Och det här måste ju då vägas då mot vad händer när man lägger på utvidga momsen till bostadsuthyrning, och vad händer med den här symmetrin mellan hyrda bostäder och ägda bostäder. Jag pekar på i rapporten att det här är någonting som är viktigt att ta hänsyn till. Så att i princip då så bör man ju konsumtionsbeskatta även bostäder. Det är ju för att, men komplexiteten uppstår ju på grund av att bostäder är samtidigt en investering och en konsumtionsvara. Idag ska det nämnas att vi har till exempel stämpelskatt på fastighetsköp, och det är ju en konsumtionsskatt. Så att vi beskattar ju konsumtionen av bostäder redan idag. Sen har ju den skatten andra problem då, men jag tycker ändå det är viktigt att lyfta fram det här, just konsumtionsaspekten av bostäder, och att man kan fundera, när man funderar kring beskattning av bostäder bör man också ha konsumtionstänket med sig. Här har vi fått en publikfråga nu som är relaterad till den här diskussionen. Den är riktad till dig, Kjell, från Sofie Willemsson Ågen vid Byggföretagen. Hon undrar så här: vill ni lägga moms på fastigheter, alltså förvärva fast egendom, på bostadsrätter och småhus? Till exempel att första upplåtelsen av en bostadsrätt från företag till privatperson ska vara föremål för moms. Där är svaret nej, och det är inte alls en fastighetsskatt jag är ute efter, utan idag har vi moms på kommersiella fastigheter, men den är inte fullt utbyggd. Och jag har haft mycket samtal med Svenskt Näringsliv om det här, och de säger att det här är helt fel allting, och det här gör också låsningar när man ska hyra ut, och det är ett orent system. Det är det vi är ute efter i Moderaterna, att man får ett schysst system när det gäller kommersiella fastigheter. Sen är inte alls att beskatta villor och bostadsrätter, inte ett öre, absolut inte. Ulrika? Alltså, när jag läser din rapport där, Spencer, om det här med bostadsbeskattning, så är du ju liksom många ekonomer inne på det här, att man, när man äger boendet själv och bor i det egna boendet själv, så ska man då ta fram en slags
schablonavkastning på den som ska likställas med uthyrning av bostäder för att få en likformig beskattning av bostäder. Och den här formen av jämförelse tycker jag blir väldigt märklig, och det är det som jag tror gör att allmänheten vänder sig så kraftigt mot den här fastighetsskatten som vi hade före 2008. För att säga att du då, och sen i konsekvensens namn, om du betraktar då en villaägares innehav av och boende i sin egen villa, du ska då beräkna en schablonavkastning för den hyra som villaägaren inte ser i sin hand, utan en ren schablon, ett värde av att få bo i det där huset, och så ska man beskattas på det, och sen ska man dessutom lägga moms på det, tycker du här i ditt kapitel. Och så talar du då om att detta är en varaktig vara. Och det skulle då vara en sån typ av vara som man skulle vilja ha då en någon slags schablonavkastning då på. En avkastning på en kapitaltillgång. Men då skulle jag vilja säga så här, bilar är också en varaktig vara, säger man inom nationalekonomin. Skulle det också vara så då att om jag har en egen privat bil, så skulle den också kasta av sig en schablon. Och sen för att likställa det med ett billeasingföretag som hyr ut bilarna. För det är precis så som ekonomer resonerar när det gäller hyra. Uthyrning av bostäder kontra innehav av det, ett privat ägande av en villa till exempel. Jag följer inte med i det resonemanget överhuvudtaget. Ja, men det är helt korrekt om du tar upp det här med bilen då. Så att jag begränsar den här diskussionen till konsumtionsaspekten här nu, och tar inte upp de här investeringsaspekterna med bostäder. Men det är inte tanken att man ska lägga moms ovanpå, utan den här löpande beskattningen då skulle vara ett substitut i mångt och mycket för den här momsen. Som du tänker en bil då, istället för att betala 25% moms när du köper bilen. För att du får ju inte glädjen av bilen helt och hållet i anslutning till inköpstillfället, utan du får nytta av bilen kontinuerligt under innehavstiden. Så istället för att beskatta, ta ut 25% moms vid inköpstillfället, så betalar du kanske ingen moms när du köper bilen. Och sen så får du istället betala en årlig avgift. Och i någon mån har vi ju det här redan med system för det här med fast fordonsbeskattningen. Så att det skulle mycket väl vara rimligt enligt mig att ha en sån beskattning av bilar till exempel, just för att det är varaktiga varor. Får jag komma in med ett kompletterande svar på den här frågan om moms på villor och bostadsrätter? Det är ju så här att när det produceras villor, bostadsrätter och hyreshus, allt som byggs, så betalas ju 25% moms redan då på allt material till byggarna. Och även på underentreprenörer då som jobbar åt byggbolagen och det. Sen kommer då lönekostnader, ingen moms på. Men att moms har man redan betalt fullt ut och mer än så när man flyttar in i en villa eller en bostadsrätt. Så att det är vi absolut emot. Däremot så tycker vi att kommersiella fastigheter måste rensas upp. Det är ett gytter idag med momsen där. Men jag har en fråga där, Kjell, bara för att, och det var inte menat att lägga orden i din mun om fastighetsskatten där, jag ber om ursäkt för det. Men just det, om man nu tar bort undantaget från moms på bostadsmarknaden då, innebär det då, är det rimligt att införa en moms på hyror, bostadshyror? Nej. Det är inte där vi ska ha moms, utan momsen ska fungera där det näringslivet hyr lokaler av varann, och det kan vara en verkstad man hyr etc. eller en annan lokal, kanske en kontorslokal, men inte på bostäder. Vi ska inte ha mer beskattning på bostäder. Du betalar redan skatt när du köper och du har sparade pengar. Du betalar en fastighetsavgift. Så att det räcker bra som det är nu. Vi ska inte skatta sönder folk som för att de bor. Men så att jag förstår dig rätt, så vill du ta bort delar av undantaget då som rör kommersiella fastigheter, men behålla undantaget för privata bostäder. Är det rätt uppfattat? Helt korrekt. Spencer? Jag tror vi måste skilja mellan uthyrning av bostäder och ägda bostäder, konsumtioner av köpta bostäder. Så att, jag vet inte om Kjell menar att även för att en utvidgning av momsbasen till uthyrning av bostäder skulle ju inte påverka
Det är två separata frågor, det var bara det, en förtydligande fråga bara. Ulrika, har du någon tanke här? Du nämnde det här med hyressättningssystemet och så tidigare. Nej, men jag tycker, alltså, när jag tänker momsmässigt på fastighetssektorn så menar jag att det undantag vi har idag, det är dels när man omsätter en fastighet idag så är det momsfritt. Oavsett om det är en ny eller en gammal byggnad, fastighet som man säljer. I EU-rätten så ska länderna faktiskt beskatta nya bostäder med moms före första tillträdesdag så att säga. Och det beror ju på att annars så blir ju momsen en sån här kostnad som hänger med i systemet som inte får lyftas. Nu har vi komplicerade regler i Sverige om uttagsbeskattning för byggsektorn för att man just inte ska få med sig den här stora klumpen moms då vidare i systemet. Men sen har vi en momsfrihet huvudregel vid all uthyrning av fastighet, det vill säga både kommersiella lokaler och bostäder är momsbefriat idag. Men sen kan en fastighetsägare gå in i momssystemet och frivilligt bli skattskyldig för lokalhyra, kommersiell uthyrning, men bara om hyresgästen som finns i den lokalen bedriver momspliktig verksamhet. Så det betyder att för en fastighetsägare som hyr ut en lokal till en ideell förening idag som inte bedriver momspliktig verksamhet, där kan fastighetsägaren inte lyfta någon moms för man kan inte lägga moms på hyran. Och det gör att det blir hyfsat sunkiga lokaler i många fall för att det finns inga incitament att lägga ner pengar på uthyrningen. Tack, jag tror vi drar en sträck där just kring fastighetssektorn och undantaget där. Vi har fått en publikfråga till dig Spencer från Elisa Abascal Reyes som undrar just ett slopande av undantagen för resor skulle leda till en relativ prishöjning av kollektivtrafik i förhållande till privat bilåkande. Detta är ett exempel på hur momsförändringar kan ge effekter som inte är önskvärda ur klimatsynpunkt. Hur kan man integrera klimatfrågan i en momsreform? Har du någon tanke? Det är väl igen den tanken då om det är koldioxid som är problemet så finns det ju möjlighet att ha skatt på koldioxid. Så att den koldioxidbeskattningen kan ju justeras inom ramen för en momsreform. Sen är det oklart exakt hur en sån momsreform skulle påverka priserna på transporter. Så att det får man ju ta hänsyn till. Och precis. Alltså, om målet är att minska utsläppen av koldioxid, då ska man inte. Då är det viktigt att beskatta koldioxid och inte snedvida valet mellan olika transportsätt nödvändigtvis. Så det skulle vara svaret på min fråga. Att kombinera momsreformen med justering av punktskatter på koldioxid. Tack. Nej, men vi har några minuter kvar. Jag tänkte vi skulle få tid att prata om ditt andra förslag också i rapporten, Spencer, som handlar om att det finns ju två motiverade undantag från en likformig beskattning. Och du nämnde precis det ena då, som handlar om externa effekter på miljö och hälsa, då kan det vara motiverat att ha ett undantag. Det andra undantaget handlar ju då om varor som och tjänster som bidrar till ett högre arbetsutbud, ROT och RUT. Och där har vi fått en publikfråga från Per Engström som undrar i vilken utsträckning du tror ROT ökar arbetsutbudet och även RUT då. Är det komplement eller substitut egentligen? Yes, där kanske jag var lite otydlig i min presentation, men jag skriver tydligt i rapporten i alla fall att jag anser att argumentet för att öka arbetsutbudet är ju starkare för RUT än det är för ROT. Och ROT har ju även ofta motiverats av konjunkturpolitiska skäl och sådana saker, så att även om det finns en substitution även där förmodligen, men i vissa fall kanske det är komplement, absolut. Här tänkte jag vända mig till er i politiken också. Anders, inom ramen för januariavtalet nu har ni, kanske inte ditt parti, men ni har ändå liksom utökat RUT och både vad man får göra avdrag för men också beloppen. Hur tänker du framåt här
kring RUT och ROT? Ja, du får så ärligt svar som det bara går här. Nej, men jag tror inte heller att det går, inte går att låsa in sig. Jag tror att ROT-avdraget är bra för att bidra också till fler jobb. RUT-avdraget är ju egentligen en subvention som egentligen inte bidrar till jobb i viss mån. Men det blir inte de effekterna som man kanske kunde förvänta sig helt av RUT-avdraget. Samtidigt så är det så att det underlättar också för väldigt många människor. Så den diskussionen, den är svår. Jag tänkte bara säga en kort grej angående flygskatten också. Och att det är ju ingen symbolskatt, för att flygbränslet är ju i princip skattebefriat genom internationella överenskommelser. Och så länge som flyget och andra sådana sektorer står för stora utsläpp, så är det berättigat att man håller den typen av beskattning. Rotavdraget absolut kvar. Rotavdraget kommer nog också vara kvar under lång framtid. Jag tror inte det kommer finnas en majoritet för att avskaffa det. Tack. Spencer, vill du komma emellan här med en kommentar på här med flygskatten? Flyget ingår i utsläppshandelssystemet, men jag vet inte vad du tänkte på. Jag kommenterar inte det vidare. De här internationella systemen har jag inte så jättebra koll på, så jag passar på den frågan. Kjell, vad säger Moderaterna kring ROT och RUT framåt? Är det motiverade undantag som ska bevaras, utökas, slopas? Nej, men vi vill ha det här kvar, och vi januari gänget har ju utökat RUT lite grann. Men vi tycker det är skäligt som är, och det är ändå så att om vi tittar på ROT, mycket svartjobb har blivit vita. Det vet jag, för jag känner många småföretagare som jobbar och bygger om villor och allt. Det svartjobb existerar inte längre, som var väldigt vanligt förr. Och RUT har en annan effekt, att många människor som har svårt att komma in på arbetsmarknaden har kanske börjat jobba med städbolag och grejer. Och det blir också vita jobb. Och dessutom är det, visst, det är lite subventionerat, men det gör att flera får hjälp med städning och kan få livspussel att gå ihop. Så vi är odelat positiva till både RUT och ROT. Tack. Spencer. Jag bara ville nämna det att de här ROT och de här RUT-subventionerna och även subvention till barnomsorg och såklart då punktskatten, jag bara nämna att det ligger utanför momssystemet, så att de här avvikelserna är egentligen inget argument mot likformig moms, utan man kan ha likformig moms och ändå ha sådana subventioner. Så att det kommer fram här i diskussionen. Precis. En avvikelse från en enhetlig konsumtionsbeskattning och inte momsbeskattning. Precis. Vi har fått en sista publikfråga här, Spencer, från Hanna Nilo, som undrar om du ser någon potential till andra samhällsekonomiska vinster än effektivitet av en skatteväxling, till exempel på miljö, folkhälsa och annat. Ja, men det är väl en bra fråga. Ibland säger man att om man beskattar konsumtion mer så går, är det bra för miljön och så vidare. Det finns ju en sån aspekt att incitamentet till att spara ökar vid en skatteväxling. Och det kan ju finnas fördelar med det, så att säga. Sen när det gäller folkhälsa, det finns ju ett avsnitt i rapporten som också diskuterar skatt på hälsa, som punktskatter på socker till exempel, som Norge har haft. Så jag för en sån diskussion om sådana skatter. Så det kan man ju läsa om man är intresserad, så att säga. Tusen tack. Spencer, vi har några sekunder kvar. Du får 10 sekunder på dig att säga, vad har du för medskick till politiken nu utifrån din rapport till Anders och Kjell? Ja, alltså jag tror det som är lättast att ta till sig av politikerna, det är just de här momsens administrativa kostnader och gränsdragningsproblem. När jag började med skriva den här rapporten hade jag ingen aning om omfattningen av de här problemen. Och alltså det här är någonting som det är fruktansvärt verkligen, hur det här snåriga momssystemet. Och det är verkligen någonting som politikerna måste ta på allvar. När man pratar med vissa människor så och de beskriver de problemen som uppstår i vissa verksamheter på grund av de komplicerade momsreglerna, ja, då blir man chockad. Så att verkligen att momsen bör stå högt upp på den politiska agendan. Det får bli slutordet från dig. Och tusen tack vill jag säga till alla er, Spencer, Kjell, Anders och Ulrika från SNS vägnar. Och tusen tack till alla er i publiken som följde mötet. Innan vi avslutar vill jag väldigt kort bara nämna att
Vi kommer att inom ramen för SNS forskningsprojekt om skatt att släppa 3 rapporter till hösten. Och först ut är en rapport om det duala skattesystemet, alltså beskattningen mellan av arbete och kapital som kokar ner i 3.12-regelverket. En sån rapport kommer i september från SNS. Jag vill också passa på att nämna att SNS samhällsprogram är öppet. Det är en utbildning som riktar sig till dig som chef eller specialist inom privat eller offentlig sektor. På utbildningen får du lära dig mycket om hur Sverige och EU styrs och hur beslut fattas i politik och förvaltning. Den äger rum i höst i Stockholm och Bryssel och vi har fortfarande några platser kvar. Så att, om ni vill veta mer om det eller vårt skatteprojekt eller annat så får ni kolla in vår hemsida sns.se. Hoppas att ni får en jättefin dag i solen och välkomna tillbaka till SNS.